Det här kan vi kalla ögongodis. Kolla nu spänsten i stegen några sekunder. Så hyggligt nöjd ut nivå där. Det trycket i steget efter att ha fått en riktig massage upp för spacken. Ja, och så runt sista svängen han springer och klipper med öronen. Kolla öronen på hästen. Det är så mycket ögongodis som man kan få uppleva som travåskådare alltså. Nej, vi surrar på lite så får vi se vad som händer här under loppet. Sista biten. Ja, vilket fall som helst så Bridell Merrick helgen vart ju riktigt, riktigt trevlig och mycket folk på plats. Många hästägare hade vi. Nine Points Lucy förgyllde väl våran Bridell Merrick helg. Rocky Winner hade inte rätta formen och var sjua. Han kommer inte starta någon mera. Nu lyssnar vi. Hyggligt crazy referenta. Upplevelsen var på plats på Vincennes är ju riktigt häftig. Skulle precis säga att Rocky Winner har startat färdigt där nere på vintermeetingen. Han får vara leka lite i havet, ta till och kommer hem i mars månad. Vi vill prova att starta gulddivisionerna fram hemma på vårkanten. Men Lucy som sagt, riktigt bra. Mycket folk på plats och många var nöjda med Team Westerns evenemang och arrangemang och allt möjligt runt stallet. Och framförallt så ska vi gratulera Oasis B som stod i vårt stall och står fortfarande kvar där, sagt sikta på Prix de France. Riktigt mysigt var det. Stefan där som är en riktig goding och Martina och PG och ja, trevligt. Då hade de på plats. De var nöjda med vårt stall och kul. Men vi vill ha egna Prix d'Amérique-hästar så det var klart inspirerande. Jag satt och tittade på några gamla Superlight-filmer häromdagen och tänkte, dit ska jag igen alltså. Det ska vi. Fattar ni det eller? Ja, vad annars som hände under helgen? Ja, vi hade ju fina chanser på V75-man uppe på Bergsåker och lite stolp ut och en som var inte en stolp in, den satt bara rätt upp i krysset alltså. Whitma, Oscar fick en fin löpning med henne och hon såg lysande ut när hon bara fräste iväg över upploppet till seger. Snyggt var det där, mycket eftersnack på Oscar där att han inte körde i den kallade SHL-dressen. Ja, det var Oscars beslut och tog det. Jag har ingenting emot att han tog det. Man måste markera om man inte tycker att saker och ting är rätt. Men det var hans beslut den här gången. Det som jag tycker är mest konstigt är ju faktiskt att om man nu, som jag vet att de styrande på många poster på både ATG och ST tycker att det varit en misslyckad satsning. Varför kan aldrig någon i styrande position säga att det här varit lite fel? Ja, det varit inte bra. För det är inte lätt att köra lopp när det är massa kuskar som syns som man inte har chansen att känna igen. Jag förstår lärlingarnas dilemma där och ja, jag tycker att man kan säga att det har varit en felsatsning, vi gör om. Som travkuskar, vi får stå för misstag varje dag. Vi kör som ärsel hit och dit och man får stå i tv och säga nej, jag gör det ingenting bra den här dagen. Se till att några av de styrande tjänstemännen kommer på att det är inte fel att erkänna sina misstag, tycker jag. Ja. Skit i det, vi som från Mentro fastlåser och bara knaka om det i bransch. Hade väl vunnit med lucka. Ponse hoppa i sista sväng med krafter kvar. Ah, lite surt. Men det var väl de prestationerna som har varit riktigt bra i veckan. Whitma, Visson, Lucy klara överbetyg på. Vad som komma skall, Romme ikväll. Radja Danvern har väl bäst chans där. Mantorp söndag, Utak, spännande utgångsläge med Kontio i vagnen. Han vill nog köra i spets tror jag. Hoppas han gör det också. Ja, sen har vi ju Eskils tisdag. Cosmo Light tror jag står rätt så bra inne där. Sen har vi Bergsåker onsdag. Whitma lär väl ha en bra chans igen. Så att där fick ni några små luringar. Sen eventuellt kommer Time Machine med på onsdag. Så att då sticker jag ner och kör han på Vincennes på onsdag. Jag vill gärna känna på han efter vi har gjort lite förändringar i upplägget och lite sånt här. Så att hoppas att han kommer med så jag får åka ner och känna lite på honom. Annat vi ska prata om. Jag hade på agendan Bold Eagle. Ja, den har vi sett. Häftigt värre. Oscar har vi snacka om. Och sen hade vi incitamenterna som ni såg. Vi kanske twittrade om häromdagen. Nu ska jag bara tuff trycka bort den.
Ja, incitamenterna som vi pratar om, det tycker jag ni ska läsa på lite om. Det Twitterinlägget vi hade och att Svensk Travsport hade en nyhet om det. Där visade det sig att de banorna som är duktiga kan verkligen tjäna pengar. Sen tycker jag de på ST som gjorde den där nyheten, Wetterholm var det som hade signerat, tycker han gjorde helt fel. Han visar bara 10 topp. Jag tycker att det är viktigt att alla ute i landet får se vilka banor som kanske inte ser till och gör det bästa. De på sekretariaterna har olika parametrar de kan tjäna mycket pengar på, men de visar inte att de gör någonting åt det. Så hoppas ST visar hela statistiken där. Romme och Rättvik tyckte jag såg ut som hade gjort det väldigt bra. Eller så kan vi säga att de aktiva har gjort det bra. Så man startar så pass mycket hästar på Romme och Rättvik. Så fick 1,4 miljoner på Romme och 600 000 på Rättvik tror jag i bonuspengar för att vi har så pass mycket startande hästar i varje lopp. Så fick lite andra bonuspengar då. Men läs på det där och försök att påverka det på era banor och säg åt dem att kvickna till lite, de som jobbar där. Ja, vad hade jag mer jag skulle snacka om? Jo, här! Romme, medlemskap. Jo, Romme har gjort en ny drive. Gå med i Dalarnas travsällskap. Vi vill ha in så många medlemmar som möjligt för att få lite koll på vilka som är intresserade i travet runt Rommetravet, framför allt kunna skicka ut information. Och nu är Göran Lång som ringer. Han ska jag snacka om det här ärendet med. Jag ringer upp han efteråt. Det var ju det här. Kolla här. Ansök gärna. Men nu är det så här att alla kan få bli medlemmar och vi kan lägga ut det här som en nyhet på vår hemsida, bägge de här sidorna. Och sen är det bara att höra av sig, printa ut det från vår hemsida eller höra av sig till oss, så mejlar Patrik över här. Vi är gärna medlem i Romme, vi kommer ha mycket roliga aktiviteter, det kommer bli lite olika clinics skulle jag tro, lite olika bussresor, vad som komma skall, lite erbjudande, extra erbjudande på restaurangen kommer det bli för medlemmar, framförallt vara med på möten och påverka Rommetravets framtid. Vi är starkt rustade på Romme, så jag hoppas att vi kan utveckla det tillsammans. Så att men hör över till Patrik eller gå in på hemsidan och titta på de här sidorna. Så är det bara att fylla i det så är man fullvärdig medlem i Romme Travsällskap. Första året gratis, sen kommer det kosta en liten medlemsavgift. Men det gör det alla fina föreningar. Ha det bra, nu lär jag rulla vidare. Eller jag snurrar vidare. Du har glömt det viktigaste som alltid. Ja, nu! Oj, vad stolt han är nu, kameramannen! Han hade Vittma-feeling meddelande senast. Ja, den satt som en smäck. Men sen hade du den där AU-hästen med Jansson som gick utvändigt. Vad hände med den? Han har inte kommit i mål än. Inte kommit. Nej, så dålig var han inte. Nej, men det var ingen vinst. Var det. Men Vittma gör jag tummen upp för. Du sätter dem varje vecka nu. Nu ska vi till Jägersro, får vi höra vad du har på gång där. Ny under 10%. Play it Diablo. Det kan vara en riktig chanspik. Och sen Country Girl Ås. Play it Diablo, chanspik. Country Girl Ås, vad gör du med den? Ja, den spikar, det är spets och slut. Oj, två spikar. Ni tippar V5 på Jägers imorgon. Lycka till alla Team Weston-fans. 50 öre kostar det också bara då. 50 öre för... Oj, oj, oj. Sen på söndag skulle du iväg själv och köra på Mantorp. Grand Slam snackar de om. Ska de ha med dig om det ska bli Grand Slam? Ja, då tar man med Fredrik Åbra. Navigator Chib då? Ja, okej då. Långskott med Fernlund. Fel tränare. Fernlund-effekten, va? Oj, oj, oj. Ja, ha en trevlig helg alla. Vi smashar in det på söndag.